det någon som tänker att en skål med tomater bara? Nej, alltså jag skulle gissa att många av er här, eftersom många säkert är särbegåvade också, tänker så här att aha, det är en skål, eller det kanske inte ens en skål förresten, det är ett gäng tomater, men man ser detaljer. Man ser att det är en trädgårdstomat, man ser att de har olika färg, det är olika form, det är plommontomater och så vidare. Man lägger märke till detaljer. Och det är ju en glädje att se detaljer, men det belastar hjärnan lite mer, så man blir ofta lite tröttare om man har lagt märke till alla de här detaljerna. Och det här är en av de grejer som kategoriserar högkänsliga. Man noterar detaljer, men man blir också trött av de här detaljerna. Jag ska komma in på de kriterierna som finns sen. Men vi har det här med nya situationer också. Ni ser vad det här är. Vi får låtsas nu att vi inte vet vad basket är och hur det går till. Så tänker vi oss att vi har ett gäng med högkänsliga och ett gäng med robusta. Då kommer troligtvis de här som är mer robusta ta bollen, ja, kanske titta lite hur går den här sporten till. Man kikar lite, men ganska kort. Sen tar, ja, vad gör man sen? Man tar bollen, går fram och sen börjar man kasta. Och vad händer då, tror ni, när man kastar en basketboll för första gången i sitt liv? Man missar. Alltså det finns ju ingen som kan träffa första gången. Men om man är robust, alltså icke högkänslig eller non-sensitiv heter det på engelska, jag kommer till det sen. Det gör ingenting att man missar. Man tar bara upp bollen igen och liksom kastar den igen. Så kastar man den om och om igen, och kanske tionde gången så får man ju i den och då blir man jätteglad. För man använder en annan strategi, nämligen trial and error, att pröva sig fram. Och det här är ju lite liksom normen i samhället, att det är så vi ska lära oss simma, det är så vi ska lära oss cykla, det är så vi ska göra. Det är ju också lite så bebisar gör, för att när man ska lära sig att krypa till exempel, så kommer man ju ramla omkull hela tiden. Man måste liksom på ett igen, eller hur? Men högkänsliga individer, de gillar inte alls den där strategin, den känns helt främmande. Utan där gör man istället så att man ställer sig och iakttar. Och sen iakttar man lite till. Och så iakttar man lite till och så försöker man fundera ut hur ska jag få i bollen i den där. Och man tittar på armar, ben, ställning, allting, funderar. Och sen när man efter en stund, och det kan gå fort, men det kan också ta jättelång tid, så bestämmer man sig för att göra ett försök. För nu har jag tänkt färdigt, nu gör jag ett försök. Och vad tror ni händer då när man kastar bollen för första gången i en basketkorg? Vad händer? Ja, vad tror du? Ja, eller hur? Det förstår ju vi här, och det förstår ni också. Man missar ju direkt. Och vad händer då om man är högkänslig och gillar att tänka efter? Hur känner man sig? Ja. Ja, man blir så arg. Va? Har jag inte klarat det här? Åh, herregud, jag har inte tänkt tillräckligt. Man blir superirriterad. För man liksom inte tänkt tillräckligt. Det är bara det att just basket, cykling och såna här grejer är svårt att tänka ut hur man ska göra. Man behöver ju liksom träna. Nu kanske ni associerar eller har hört och tänker er högkänsliga personer som väldigt försiktiga. Har ni fått den bilden nu? Ja. Och då visar Elaine Aron och andras forskning att det är så här att högkänsligheten är ju ett personlighetsdrag, men sen har vi många andra. Vi kan vara särbegåvade, vi kan vara blåögda, brunögda. Vi är ju som en mix, en härlig cocktail av massa olika egenskaper. Och 70% av de högkänsliga individerna, de är också vad man förr kallade för mer introverta. Alltså att man inte är så himla sugen på yttre stimulans. Man är ganska nöjd med att vara i det lilla, och man återhämtar sig genom att ha lugn och ro, genom att vara ensam. Och man är inte superintresserad av att kanske stå och babbla och prata och ha så här. Men 30% ungefär av de högkänsliga har en annan genetisk skillnad i sin personlighet som forskarna kallar för high sensation seeking. Alltså nyhetstörst, nyhetslust, nyfikenhet. Jag tänker att det här ligger nära säkert för många särbegåvade. Man känner igen sig det. Och då kan det bli lite som att köra en bil med både gas och broms samtidigt. Man har ju den här viljan att bromsa i nya situationer, men man har också en enorm vilja att gasa. Och många av de här som är både och
kör ju bilen rakt in i väggen till slut för att man, oops, jag glömde det där med bromsen och återhämtningen. Så man kan inte utgå från att det är den försynta, försiktiga eleven som är den högkänsliga, utan det kan vara den babbliga pajasen som babblar och skrattar och far runt och hjälper till i klassrummet så att det ska bli roligt. Så. Men ändå är väldigt sensitiv och uppfattar alla detaljer. För att förklara det här för psykoterapeuter och psykologer, för de hade också jättesvårt att förstå det här begreppet. Och i Sverige kan jag säga att det är väldigt... Ja, det lär sig inte ut på universitet. Det är ganska få psykologer och psykoterapeuter och socialarbetare som känner till det här begreppet. Men Elaine Aron kände att, nej gud, de måste ju lära sig. Så hon, och så tänkte hon väl att de måste förklara på något sätt så även de kunde förstå. Så hon kategoriserade det till fyra saker. Djup bearbetning, lätt att man blir överstimulerad, att man är känslomässigt mottaglig och att man är bra på att uppfatta det subtila, det här att se alla olika sorters tomater. Den djupa bearbetningen då, det är den här tendensen att processa information mer detaljerat. Högkänsliga gör alltså det här mera och oftare och djupare inne i hjärnan, så att man skickar liksom informationen längre in. När man då ägnar sig åt den här djupa bearbetningen så blir ju hjärnan trött. Känner ni det? Ni som har en sån spring i hjärnan, Anita, att det faktiskt tar lite på krafterna att vara igång. När man lägger märke till varje liten sak, man är kanske i en komplicerad situation, någonting är intensivt, det är mycket intryck som bombarderar en, och så kanske håller på för länge, de här tråkiga mattetalen eller lektionen eller vad det nu är, då drabbas man lättare än de robusta då av något som hon kallar för system overload. Så där ungefär. Det blir bara för mycket. Någon som känner igen sig? Så där, alla människor hamnar ju i system overload ibland. Så är det ju bara. Men det är lite lättare att göra det om man hela tiden processar allting väldigt mycket. Eller hur? På svenska kan vi kalla det för överstimulerad. Man har fått i sig för mycket. Och det är inte samma sak som att man har ångest eller rädsla, vilket många gärna vill tala om. Åh, är du rädd för cykeln? Eller är du rädd för multiplikationstabellen eller något liknande? Nej. Eller om jag ska föreläsa och helt uppvarvad eller uppvarvad efteråt. Nej, jag är inte rädd. Jag har inte ångest. Men jag är lite överstimulerad. Det har liksom blivit lite för mycket intryck. Och det här varierar från situation och från person till person. Men som förälder är det ju, kan det vara väldigt viktigt att ha det här i åtanke när barnet är spidat eller liksom uppvarvat. Att kanske behöver inte vara rädd, men det kan ha blivit för mycket stimulans. Om vi benämner det som rädsla och ångest, så finns det en väldigt risk att vi börjar undvika det vi är rädda för och hamnar i en negativ spiral kring det. Sen den sista då. Känslomässig mottaglighet, ni kommer ihåg spegelneuronerna. Man har sett att högkänsliga personer reagerar starkare på negativ stimuli, men även starkare på positiv stimuli som kultur, musik, vacker natur, upplevelser. Glada, härliga upplevelser, så att man blir mer aroused, igång av både jobbigheter och härligheter. Och all den här uppmärksamheten leder också då sen till att man kan bli överstimulerad. Det ger en liten fördelspotential i empati, att man kan ha lättare att vilja gripa in. Vi pratade på förmiddagen om det här rättvisetänket. Det kan finnas en koppling där till emotionell lyhördhet, att man inte bara intellektuellt reagerar att det här är fel, det är orättvist, utan man även har ett starkare påslag känslomässigt. Så här ska det inte vara. Det är fel, det är synd om den här personen, så att man liksom lever sig in i hur det blir för andra. Och för att lära oss, för att bli stimulerade, för att ta till oss multiplikationstabeller, lära oss cykla och så vidare, så behöver vi vara nyfikna. Och då underlättar det med att vara nyfiken och liksom ha nära till känslor. Så att en högkänslig person som mår bra och är trygg får ju då en fördel av sin personlighet. Att njuta av livet, att lära sig nya saker, att ta vara på små glädjeämnen. Och små glädjeämnen, det här är den sista specialtalangen då, att uppfatta små saker som andra missar. Känna detaljer,
känna dofter, musik, men det är inte själva näsan är mer avancerad eller öronen är mer avancerad. Det kan de såklart också vara, men då är det någon, en annan egenskap man har. Nej, det är den här djupa bearbetningen när det skickas in i hjärnan att man helt enkelt uppfattar saker starkare. Ger en fördel, men kan också göra oss mest slut av alla. Alla är olika, alla högkänsliga, alla robusta, alltså alla vi människor är ju som en cocktail av både medfödda, genetiska personlighetsdrag, men också det man nu inte längre bråkar om. Vår miljöpåverkan, hur vi växer upp, att det också vet man idag har otroligt stor betydelse. Och det leder till att vi har olika grupper, några som kan hantera sin känslighet och sen andra som har svårare med det beroende på sin uppväxt. Att man ser att får man kunskap om begreppen, får man igenkänning, det är inget fel på mig, jag hör bara inte till majoriteten, precis som med särbegåvning. Fast högkänsliga är ju då en mycket större del. Så är det viktigt. Och jag ska bara jättekort nämna det. Man tror i olika forskningar att ungefär 75% av särbegåvade personer också är högkänsliga. Så det är därför jag vågar säga att jag tror att många av er kommer känna igen sig. Men en hel del av de här liksom särbegåvade med full rulle, full sprutt, jättemycket utforskning, en hel del av dem kan ju också såklart höra till den här mera tåliga, robusta skalan, så man kan inte dra några slutsatser på individnivå. Till sist lite kritik då mot det här begreppet. Herregud, ska vi hålla på att diagnostisera igen? Nej, det ska vi inte, precis som vi inte ska diagnostisera särbegåvning. Det är ett personlighetsdrag. Jag ser många som säger så här, jag har HSP. Och då tänker jag, nej, du har ingenting. Du kanske är högkänslig, men det är ingen sjukdom, det är ingen diagnos. Sen är det svårt att skatta. Här i Norden så verkar vi vara mer högkänsliga än andra, och det kan ha med vår läggning att göra. Det verkar som att kvinnor skattar sig högre. Att det kanske ligger i genusförväntningar att kvinnor ska ha lättare att säga att de är högkänsliga än vad män har. Men det finns inga könsskillnader i det här. Sen en nackdel som forskare pekar ut, eller sjukvårdspersonal pekar ut, det är att många känner en sån enorm lättnad i att känna igen sig i det här begreppet, att få en förklaring. Och det finns faktiskt ganska vanligt att man kanske har fått en diagnos bipolär eller ADHD eller något liknande, men egentligen är man överstimulerad. Och då kan ju det ge en enorm lättnad. Nackdelen och risken kan ju vara att man inte söker hjälp om man har ett psykiskt lidande. Då ska, med hänvisning till jag är HSP eller jag har HSP. Nej, mår man dåligt ska man söka hjälp oavsett vad man har för personlighet. Sen kan jag tycka som ute på forum och så att herregud, det blir som en väckelserörelse ibland. Vi är ju mera än vår HSP-het eller vår särbegåvning, tycker jag att ni skulle komma ihåg det om ni känner er frälsta efter det här.